eller går det som vanligt? De frågar fast de redan vet svaret. Fan, det är jämna plågor nu och vädret ser inte så bra ut. Jag har körförbud på forten, kan inte lämna gården och råkar hackas taxi till dansen. Där blev det nej när jag frågar chansen. Det var bättre förr ska ni veta, då behövde man aldrig leta. Då man visste vad alla gjorde, det var på jobbet man bodde. Går det bra eller går det som vanligt? De frågar fast de redan vet svaret. Fan, det är jämna plågor nu. Ja, så!